Ingen har väl glömt Sex and the City här. Och ingen har väl glömt Miranda Hobbs, som är näst längst till höger, eller Cynthia Nixon som hon heter på riktigt. Det var nämligen i mars som hon gick ut med att hon kandiderar till guvernör i New York. Och det jag tycker är absolut roligast kring detta, det är att om man tänker att Sex and the City fortfarande skulle gå på tv nu, jag vet inte, säsong 73 eller någonting, så skulle det vara en ganska naturlig utveckling av den här karaktären Miranda Hobbs, som var så super, du vet, advokat och hade karriären framför sig, att hon faktiskt skulle ta ett sånt steg att försöka bli guvernör i New York. Och det är det som är intressant med Cynthia Nixon och Miranda Hobbs, är lite samma människa. Det blir liksom, ju så när man har spelat det en karaktär så otroligt många år. Ja, det är det som är lite roligt. Och här är då från i torsdags när det var dags för primärvalet i New York. Här går hon då och röstar på sig själv såklart. Och det jag fastnade för väldigt mycket, det var hennes kampanjslogan och hennes kampanjmaterial. Här är ett exempel på det. Här är en tröja man kan köpa, det finns också kepsar och väskor. Och det står, I'm a Miranda and I'm voting for Cynthia. Där ser du liksom att Sex and the City är i högsta grad i hela hennes kampanj. Att liksom, Miranda, alltså, var börjar det och var slutar det? Är det egentligen att man har gått och röstat på Miranda Hobbs i Sex and the City, som kanske egentligen har mer cred som guvernör än en skådespelare som är intresserad av politik? Så det här tyckte jag var jätteroligt att hon... att det här hände. Men vet man hur det har gått? Ja, men det har ju inte gått så bra. För nej, man får aldrig ha roligt i politiken tydligen. Hon fick ungefär 35% av rösterna, förlorade då rätt stort mot hennes fellow demokrat Andrew Cuomo. Men det jag tänker är så här, vad är nästa steg? Hur kan vi få in någonting kul i den här tråkiga politik som är just nu? Då tänker jag, maybe Samantha, ja, for president. För att nu kanske det här låter lite konstigt, men tänk en gång till. För om vi hade någon hade sagt för 5-10 år sedan att Donald Trump skulle vara presidenten i USA, så skulle man ju skratta gott alltså. Och då tänker jag, det här är ju inte, det är ju inte jätte liksom troligt, men det är verkligen inte omöjligt. Jag menar, som du sa, skådespelare kan lätt bli politiker, tydligen, när vi sett Arnold och så vidare. Reagan. Så varför, ja, men precis, Reagan. Så varför inte Kim Cattrall som då Samantha? I'm a Samantha, vote me, ja. Vote for me eller sånt där. Men tror du att Kim skulle ha bättre chanser än vad Cynthia hade nu? Kanske, för hon sticker ut så mycket om man tänker hur det politiska klimatet ser ut, att man tänker att Trump kan inte ha en chans för han är liksom inte klok. Han vann. Cynthia Nixon är så himla ordentlig bra människa och jobbar jättemycket för, liksom, hon är väldigt aktiv kring att homosexuella ska kunna liksom få rätt, du vet, behandla lika, alltså lika värde för alla. Hon är väldigt sådär liksom demokrat och liberal på det sättet. Så hon är liksom en så fin människa på något sätt. Ja, och hon har ju erfarenhet. Hon spelade ju faktiskt amerikansk kvinnlig president i tv-serien Modus. Ja, men du ser nu. Ja. Där hon är, vi kanske är någonting, ja, på spåren. Vi återkommer om några år här. Och så kan vi se vem var först att utse. Det känns ju som att det inte kan bli knasigare än vad det är nu, det i alla fall inte. I USA, eller hur? På så himla många sätt. Precis. Tusen tack Malin, och du får playa veckan som kommer. Den lär väl bestå av mycket samma från den här veckan.